Du är inte kryg, Kalle. Du måste gå till doktorn med det. Du pratar en massa skit upp alltså. Hörru du, därför att vi råkar bo under samma utetak, så är inte meningen att du ska lägga i privata angelägenheter. Som en liten förkylning till exempel. Det där är ingen förkylning. Det är det visst. Morsan ska kalla det för lungpaj. Ja, så skulle du. Ja, låt bland. Du får säga vad du vill, men jag tänker inte sitta här och höra på. Du hostar ihjäl dig. Ja, vi tar slutan nu med det jämta fantasin. Då. Vem ska hugga veden då? Det skulle jag också göra. Hon ska hitta i fred en gång.